tidigare ikväll i Aktuellt sett att allt fler av LOs medlemmar sympatiserar med Sverigedemokraterna. Närmare 30% av de manliga LO-medlemmarna under 50 år. Hur kommer det sig? Ja, det här är ett stort, stort problem för oss inom LO att vi har ett problem när människor känner sig trängda och känner sig utnyttjade av arbetsgivaren och av att utländska arbetskraft konkurrerar om deras arbeten. Vi har ett stort problem att människor skyller det på de som kommer hit och arbetar. Jag brukar säga det när jag är ute på möten att de som jobbar här, det är vanliga mammor och pappor från andra länder som ingenting hellre vill än att det ska bli lite bättre för deras familjer. Det är inte deras fel att arbetsgivare alltid ska försöka få så låga kostnader som möjligt. Det är ju att vi har arbetsgivare som väljer att anställa folk långt under våra kollektivavtal. Det här är ett stort, stort problem för oss i LO idag. Ni har ju valt att möta det bland annat med seminarier och konferens om ökad tolerans. Det verkar inte ge något resultat. Varför då? Ja, det här är jättesvårt. Det här är en utveckling vi har sett i hela världen, i hela Europa. Alla de andra nordiska länderna har samma problem med Tyskland, Storbritannien, Frankrike. De finns överallt. Men problemet här, jag tror att många människor är en proteströst mot vad som sker i riksdagen. Att ingenting händer mot arbetslösheten. Då säger man, vi röstar på något annat för att protestera mot det här. Det man inte tänker på då är att en röst på Sverigedemokraterna blir ju indirekt en röst på Reinfeldt. Så genom att stödja dem så kommer de att behålla samma regering. Det här måste vi förklara för våra medlemmar. Tack Karl-Petter Thorwaldsson för att du kom hit.